hämta på Edith Södergran-citatet. Klippa ut dem. Men givetvis ramar in. Jag kan inte. Kolla vem skrev precis när du sa det. Kämpa. Tänker alla på min gåva? Ja, precis. Men vi testar bara. Vi ska bara testa. Så. Vad kul, då kan vi släppa 90-talsanekdoterna och börja prata om 1900-talsanekdoterna. Då säger jag hej igen, lite för filmens skull också. Vad kul att se människor IRL och att ni kom hit och vill lyssna på det här. Jag heter Maria, jag jobbar med kommunikation på Stockholm Pride. Och jag är jätteglad att Mia Lodalen ville komma hit och prata med mig om den här fantastiska boken. Tack snälla, jag är inbjuden. Jättekul, en liten sån tycker jag. Åh, vad spontant. Tack. Fullt med skedar i händerna, that could be why. Jag slukade den här boken på ett dygn tror jag. Och slängde mig på telefonen och fick hit dig, jätteglad för det. Har alla läst den? Eller är det någon som inte har, läst den? Okej, okay, spoiler alert då. De dör på slutet. Jag är hemskt ledsen. Men det står på baksidan så jag tänker att det är någonstans. Någonstans plockat upp det kanske. Men det är ju en otrolig historia som du har gestaltat så fint. Jag måste börja med att fråga hur föddes den här idén till att skriva den här boken? Jo, jag satt på Kungliga biblioteket här i Stockholm och gjorde research för en annan bok. Det var någon bok där som man inte fick ta med sig hemma, som man fick inte låna hem. Man var tvungen att sitta i läsesalen och läsa då. Och då bara snubbla på en kort text av Per Anders Fogelström där han skrev om två unga tjejer som hade drängt sig tillsammans i Hammarby sjö 1911. Och så var en ganska lång harang då om orsakerna till detta och att de skulle vara förälskade i två olika pojkar och blivit gravida med de här killarna. En annan möjlig tanke var att de hade blivit gravida med samma kille och därför drängt sig. Och det är ju inte något, det var ju inte något jätteovanligt på den tiden att kvinnor tog sina liv när de blev ofrivilligt gravida. Vilket väldigt många blev då på den tiden när det var förbjudet med preventivmedel och så. Det var inte ovanligt, men att två unga tjejer, två 16-åringar skulle göra det här till, alltså dels att de skulle veta att de var gravida och sen så skulle de då fatta det här beslutet ihop och ta livet av sig, båda två av den här anledningen, att båda två skulle vara gravida. Det var någonting så långsökt i den förklaringen, så tänkte jag så här, men någon gång när jag har tid så ska jag. Alltså jag fick en feeling faktiskt. Jag fick en flat feeling redan då när jag läste det. Ja, den berömda. Ja, men jag fick det faktiskt. Jag tänkte så här, det kan vara någonting med det. Med dem, att de hade en relation eller var kära. Så någon gång ska jag sätta mig och verkligen gå ner i den där källan. Mötte Bea Husman då förresten också, som höll på med Polar, ni vet. Den där som har glidit undan i skymundan, hennes historia. Det var ett skämt. Hon har varit otroligt uppmärksamma den sista tiden också. Men i alla fall, och den där tiden kommer ju nästan aldrig. Men så var jag ute i skogen med Katarina Wenstam och så sa jag, jag vet inte vad jag ska, liksom, nästa projekt, om jag ska göra det eller det. Och då, jag kan inte säga vad det var som hände där i skogen, men Wenstam ställde några rätta frågor. Och jag svarade på dem och hörde mig själv säga bam, bam, bam. Här har ju, hon bara, här har ju tre jättespännande historier. De borde du gå med till det och det förlaget. Så hon liksom eldade på mig lite. Och vad jag menar med bam, bam, bam var ju att jag då presenterade den här idén om Lisa och Lilly tillsammans med två andra historier. Och
Jag ska också säga, det kan man ju säga nu när vi är queer, när det är Pride-sammanhang här och sådär. Det är extra roligt för mig att få prata om boken då. Ni ska veta det, hur många förlag i Sverige ända fram till nu som liksom inte förstår sprängkraften i våra berättelser, som inte förstår liksom att här finns det bra historier. Jag ska inte säga några namn, men det finns flera författare i Sverige som har kommit med idéer som bara, nej, och de tror inte på det. Jag minns när jag liksom kom ut med Smulklubben, Skamlösa systrar, är någon som har läst den? Ja. Vad roligt, två stycken. Nej, var många, vad roligt att ni har läst den. Det var ju så länge sedan den kom ut, nästan 94 på den. Jag minns deras ansiktsuttryck när de ringde mig och sa första dagen boken hade kommit ut. Och så först ringde liksom vd:n från Paris. Det tycker inte ni någonting idag, men det kan jag tänka om att det var då. Från Paris, jag fick samtal från Paris. Fatta vad ett långdistanssamtal kostade 2003. Ja, nej, men i alla fall. Åh gud, vilket pådrag, tänkte jag. Oj, så här, du måste komma upp på förlaget och dricka champagne. För det var liksom strålande recensioner. Det är ju det som är poängen med den här historien. Att det var första dags recensioner. Jag fattade inte vad det var. Det var i Svenskan och DN och Aftonbladet och Expressen. Jag förstod inte att det var stort då. Så de sa, du måste komma upp och dricka champagne. De har redan ringt och vill göra film. Så här, det var första dagen. Och när jag kom upp på förlaget så stod de... Alltså jag har inget ont att säga om någon där, men de stod i ring med den här champagneglasen. Och deras ansiktsuttryck, ni vet, det är ungefär som när man tar homofobikortet. Man kan aldrig säga att det var anledningen, men jag tror att det var det. Jag såg det i deras face. De var så jäkla häpna över att den här tagits emot på det här sättet. Så att vi har ju hela tiden i historien, nutid och bakåt blivit marginaliserade. Våra berättelser är inte intressanta för en stor allmänhet. Men nu har ju den här boken med råge visat att så inte är fallet. För så mycket reaktioner som jag har fått har jag aldrig varit med om. Det liksom mejlar, jag heter Nils Åker, jag är 83 år, jag gråter. Alltså, och jag har levt med min fru, jag har 8 barnbarn, 16 barnbarn. Alltså du vet, så ska de då berätta att de är hetero och så. Så att den tiden, jag hoppas att Lisa och Lillu får vara en berättelse som också ger vid handen att våra berättelser har ett större värde än bara för våra lilla grupp, det är vi ju inte heller, men för våran egen grupp. Ja, vad tror du att det betyder för communityt att andra som kanske primärt är intresserade av historia annars, men som kommer in liksom och hittar den här historien av andra anledningar än kanske community-kännedomen eller identiteten? Alltså, tror du att den har möjlighet att nå ut på grund av det? Att det är den historiska kontexten eller att den har då verklig anknytning, så att säga? Alltså jag tror att det ligger ju i tiden med verkliga berättelser. Och alla de här tre historierna som jag nu då har skrivit kontrakt på, det här är första, så kommer nästa del kommer handla om 40-talet och den sista delen i den här sviten kommer handla om 60-talet. Det bygger på verkliga händelser och jag har inte liksom suttit med någon och kalkylerat med då blir det, utan jag bara kände själv, de här berättelserna måste berättas. Och det ska vi väl säga om den här också, att den är ju, det är ju bara en liten del för ni två som inte har läst den här inne, och kanske fler som lyssnar på det här som inte har läst. Alltså det här med självmordet, det är ju bara en jätteliten del av boken. Sen är det ju ett skönlitterärt verk. Jag har ju byggt ett skönlitterärt verk, en kärlekshistoria. Utifrån det här självmordet som hände på riktigt. Däremot så är alla personer som förekommer i boken, kanske är kul för er som har läst också, alla de personerna som förekommer i boken, de har ju funnits på riktigt. Även de som är i periferin, så att säga. Alltså Eugen Jansson, blåmålare. Ja, kan du berätta något om hur hittade du honom i researchen? Jag vet vad jag tänkte. Jag tänkte så här. Alltså de måste få vara i fred någonstans. Hur ska jag? Det här handlar ju då för er som inte har läst, som lyssnar och som sitter här i eftermiddag. Det här är två arbetartjejer i Stockholm 1910 när boken börjar, i begynnelsen av historien. Och vad ska de ta vägen? Deras liv är så begränsat. De har så få rättigheter och de...
De dras ju mellan liksom att ta hand om familjen, laga maten, hjälpa till med tvätten, hjälpa till med sin, som Lisa gör, hon hjälper ju sin mamma med det arbetet. Hon tvättar ju här nere, de går ju faktiskt förbi här med sin mamma igen sen. När de är på väg ner till Årstaviken och Hammarby sjö för att tvätta kläder. Och den fritid de har är fritid, ja, den lilla tid som finns, det är klart att de smet hemifrån. Jag kommer prata både i boken och det som faktiskt var. Alltså det här, den bärande dispositionen i boken är ju på riktigt. Det var ju det som jag har hittat i polisrapporter, i tidningsartiklar, i de källor av vittnen som har vittnat om Lisa Ström och Lilly Sundberg. Vilka de var, varför var föräldrarna så irriterade på dem och sådär. Det var ju att de inte var hemma, och tacka fansen för det, att de stack. Vad ska de göra? De var ju liksom bundna vid hemmet eller arbete när, från det de var 12-13 år. Så att med Eugen Jansson, tänk att jag hittade tillbaka till, jag har ADHD, medelsvår ADHD vill jag bara säga, diagnostiserad utan, omedicinerad dessutom. Tänk att jag hittade tillbaka till tråden. Eugen Jansson, ja, då bara tänkte jag såhär, de måste få vara i fred någonstans, de kan inte bara liksom ligga under båtar här nere och sådär, i något skjul och så, eller bakom en buske. Så att han kom väldigt lämpligt, och då sa min förläggare, det här är så roligt, så här pratar inte jag någon annanstans, det är bara för er. Nej, men då sa min förläggare så här, nej men alltså, jag hoppas hon inte tittar nu, eller du får ta det, Susanna har inte tittat. Nej, men så sen när hon fick manuset, jo men det här med Eugen och så här, alltså, nej men varför skulle, han är ju då 40, han är drygt 40 när de ses 1910, och hon är då 16. Varför skulle han, en homosexuell konstnär, vara intresserad av en arbetarflicka på liksom Östra Söder som är så ung och så? Och då sa jag ingenting. Men jag tänkte, okej, det här hajar vi. Eller hur? Det är inget konstigt alls. Alltså, när man växer upp under en tid när det är liksom tystnadens totala diktatur, men det går inte att prata om det här, det går inte att nämna, det finns inga namn för det. Man tror att man är ensammast i hela världen, vilket jag trodde på 70-talet. Jag trodde att jag och min tjej var de enda i hela Sverige. Kanske någon i Köpenhamn, kommer jag ihåg att jag sa. För där hade de bränt. Där vet man ju. Ja, men så här, där kanske det finns. Så att det tackar fasen för att de tänkte så på den tiden, att de visste att de var så få liksom. Mm. Så att för mig var det ju inget konstigt att Eugen öppnade lite dörren på glänt till den här tjejen. Men jag sa ingenting, för jag tänkte, okej, om min förläggare inte är med på varför Eugen och Lisa Ström, varför han öppnar dörren för henne, då kommer jag andra läsare inte heller förstå det. Så jag argumenterade inte med henne, jag försvarade liksom inte min, utan det här är ju bra förläggare. Nu kommer ju kredden till dig då, Susanna, om du lyssnar på detta. Det är ju också en bra förläggare som är på, och, så att jag förstärkte den historien genom att slänga in den där spegeln. Som ni som har läst, hon räddar ju hans spegel där på gatan med det här flyttlasset. Så han blir ju lite mer, liksom, han blir ju så imponerad av henne, och han tycker, fattar ju också att det här är något speciellt med henne. Så spegeln är påhittad, men inte Eugen Jansson, han har ju funnits. Alltså så här var det ju 1910, det jag nyss sa, kvinnors rättigheter var ju obefintliga, friheten var kringskuren. De hade väldigt få möjligheter liksom, överhuvudtaget. Det var straffbart, homosexualitet var straffbart. Otukt som mot naturen är, hette det. Och det fanns homosexuella män som dömdes då till straffarbete, fängelse och straffarbete. Och hamnade på Långholmen. Vad var frågan? Hur mycket av dig det själv, precis, du känner att... Nu börjar den här medelsvåra ADHD träda i kraft. Jo, nej men, och då när jag började skriva så kände jag igen mig, och så tänkte jag nog ändå att det kanske på ett sätt var värre på 70-talet. Hur kan jag säga så då? Ja, inte ur straffrättslig liksom, men det var ju sjukdomsstämplat fram till 1979, så när jag träffade min första tjej så är vi ju liksom enligt samhällets definition mentalsjuka. Och här är plats för lite självironiskt skämt, men jag ska inte dra det nu.
Men det var ju naturligtvis helt fruktansvärt. Och det som nämndes då om homosexualitet var ju att det... Ja, alltså ni fattar inte, ni som är unga nu. Alltså folk var så äcklade av oss så att det fanns liksom ingen bortre gräns på hur äckligt man tyckte att det var. Och rättigheterna var ju också då obefintliga. Så att jag tänker att den internaliserade homofobin tror jag faktiskt kan ha varit värre på 70-80-talen än vad det var tidigt 1900-tal. Därför att det fanns ju inte. Det var ju ingenting som folk satt och åt soppa och pratade. Jo, men han är ju bög. Bögis, sa man i sig. 1900, ja, men det hittade jag i researchen. Bögis. Ja, men fritis, mellis, gottis. Ja, jag trodde man väl var bögis. Det kan vi väl införa igen. Hur gulligt som helst. Ah, där sitter du, din lilla bögis. Ta ett glas vin, lilla bögis. Ja, men ja, flatis. Det fanns inte då. Ja, jag vet inte om jag har svarat på frågan. Jo, jag tror det. Jag har tänkt på en annan sak. Dåtiden kontra nutiden. Jag hörde i en annan intervju om den här boken så sa journalisten ganska snabbt så jag och de var lesbiska. Mm. Och du sa, det vet vi inte. Nej. Och jag läste även biografin om Selma Lagerlöf av Anna-Karin Palm. Där hon skriver också att nöja sig med att säga att Selma Lagerlöf var lesbisk är liksom att lägga våra dagens värderingar och etiketter och så på den kärleken som fanns mellan kvinnor på den tiden är kanske lite att begränsa den. Och jag tänker att vad tror du om det? Är vi liksom mer på ett sätt mer begränsade idag för att vi är väldigt duktiga på att stoppa in varandra i fack, och då för 100 år sedan plus så kanske det var mer overall kärlek, sex, flört, vad det nu kan vara, att vi har så stort behov idag av att sätta ord på vad man är och med vem och så vidare. Mm. Ja, det finns så mycket att säga om det, men det tog ju inte lång stund, och det var jag ju beredd på innan det började komma i någon tråd. Nej, där råkade vara en man då, men så hon lite trött. Nej, det vet man inte alls om de var, nej. Precis, det finns ju inga dokumentärfilmer på dem, Lisa Ström och Lilly Sundberg. Det finns ju liksom ingenting som ska bevisa det här. Och om det hade funnits det så vet jag inte ens om det hade hjälpt. När Selma Lagerlöf dog, eller innan hon dog naturligtvis, så hemligstämplade hon ju sina brev mellan Sofie Elkan. Det står lite olika faktiskt, du kan rätta mig på det, men sist jag läste så var det Sofie Elkan. Men jag tror också att det var breven mellan henne och Valborg, Valborg Olander. Och så att hon då hade uttryckt att, eller det vet jag inte heller om hon sa, men det var väl det som, om 50 år innan dess så tänkte hon väl då att ingen skulle klara av att läsa de här breven. Och jag jobbade då på tidningen Reporter, Nordens enda gay-tidning som den hette då. 94 var det? Detta var det kommande år. Det är ständigt. Nej, men det började på 90-talet, slutet på 80-talet. Och då var ju vi på tårna. När liksom hela svenska journalistkåren var ju såklart på tårna. De här, nu ska de här dokumenten öppnas. Vad är det som ska stå där? Och då hade man ju lesbvibben på, va? Hoppas. Nej, men du vet att nej, börjar de då. Ja, nej, så där kunde man ju prata. Pratade kvinnor emellan på den tiden, så det var inget konstigt. Det behövde inte alls ha med någon kärlek eller passion eller så. Och det var ju så här, skrev ju Selma Lagerlöf, vi ska mötas upptända. Pratade lite väninne upptända, nej. Men så det kommer vi ju få höra till vi dör och går i graven, att nej, att man ska förminska oss och liksom fortsätta att göra allt man kan för att osynliggöra oss. Jag tycker det är så intressant. Har ni någon gång, nej det är klart ni inte har, det en retorisk fråga, hört någon säga om någon som var gift med någon av motsatt kön eller ihop med någon eller bodde, nej men de var inte hetero, jag tror inte det, nej. Utan det är ju hela, alltså,
Hur många kvinnor i historien har inte tryckts in i det här? Orkar inte, jag blir så irriterad att tänka på det. Med Edith Södergran till exempel, eller med Karin Boye kanske inte var det bästa exemplet, men Greta Garbo som föses ihop med de här Maurits Stille och de här bögisarna, va? Riktiga bögisar om ni frågar mig. Och den här fantastiska fotografen, vad hette han som var... Oh, var han inte bögis? Då var jag inte heller flatis. Så man blir så fruktansvärt trött på det. Och jag väntade ju på att det skulle komma. Och då pratade jag med min kloka inneboende sambo. Vi ligger inte, utan vill jag bara... För hon vill inte blandas ihop med mig på det sättet. Utan hon har sina grejer. Men vi delar lägenhet, kan man säga. Och då... Det här vågar jag knappt säga, fast nu har jag redan börjat säga det. Jag har mer svår ADHD. Då kommer det sådana här grejer. Hipsman. Nej, men säger jag lite så här svettigt. För Anna var med och läste liksom. Och hejade på under skrivarens gång och så här. Du var ju fantastisk. Tack, jag bjuder på soppa sen. Och då säger jag så här. Men tänk om de faktiskt. Tänk om de var jättekära i Fritiof Ilander och Knut Andersson som är med i boken. Då var hon så här, eller kär sa jag, så tänkte hon, det var något mellan. Och då säger Anna, som är mycket mer queer än vad jag är, hon är också 25 år yngre. Och bara, ja, så kan det ha varit. Men det hindrar ju inte att de var förälskade i varann. Nej, men precis. Så att nu har jag ju tack för det. Det är så sant, va? Och detta förbannade indelningen, och vi ska liksom... Sen är det så, ska man prata om den här boken, för inte här, för ni fattar ju allting, men med mainstream-media så måste man ju ha begrepp så att det blir begripligt. Jag måste våga säga tjejer om dem utan att få en yxa. Jag får ta det då, men jag måste kunna liksom prata om dem på ett begripligt sätt för mainstream-media. Men jag är övertygad om, utifrån den researchen jag gjorde, att de var förälskade i varandra, att de var ett par i någon mening. Sen skulle inte jag säga att de var lesbiska, för det vet ju inte jag. Nej. Det är ju liksom så, är jag det? Och spelar jag vet inte vad jag är ens längre. Jag vet inte själv vad jag är. Jag tror inte att jag ska komma ut som hetero nu. Jag ser era nervösa ansikten. Det var någon som sa det någon gång. Du får absolut inte träffa en man, Mia, för du sänker hela gayrörelsen. Då får vi dela ut Valium till efteråt här. Nej, men så det är något sånt tog. Men vem är jag? Vad är genus? Alltså, jag vet inte. Så att jag kan ju inte sitta och säga det. Men jag tror, de skrev i det här avskedsbrevet, så skrev de bland annat, så skrev de, vi har varit oskiljaktiga, vi har nekats att vara med varandra, vi har nekats att vara med varandra, men vi är oskiljaktiga. Och så ber de sina föräldrar om förlåtelse för vad de gör, och de ber om endast en sak, och det är att bli begravna tillsammans i samma kista, en gul ekkista med svarta fransar. Och jag tänker att jag har haft mycket kompisar i mina dagar och nära vänner från det jag var liten hela vägen upp. Men jag vill inte ligga i samma kista. Förlåt, det blir lite som ett skämt här. Men alltså, jag vill inte det. Jag tror inte. Alltså, då är det någonting annat som kickar liksom, om man skriver på det sättet. Sen var det ju också så att det faktiskt stod i Dagens Nyheter. Det var, den här reportern hade intervjuat då någon person, och den här källan uppgav då att det syntes mellan dem ha existerat en svärmisk flickvänskap med något överspänt i sig. Detta är ju någon som har berättat det. Ja, men liksom, hur ska man säga på den tiden att de här två håller på med någonting otillbörligt? Och så vill man inte riktigt säga det, men ska ändå berätta det här. Och då kommer det på det här sättet. Liksom. Så att jag, och att föräldrarna vittnar om att de liksom smet hemifrån hela tiden, och att de försökte hålla isär dem, men att det inte gick och sådär. Så att jag är övertygad om att det var en kärlek mellan dem. Nu ska vi få höra lite av det spännande. Jag tänkte läsa lite sex. Jag lutar mig tillbaka här. Ja, när jag skrev i Smukklubben, eller när den hade kommit ut, och så var jag runt, och så var jag i Norge, i Oslo, på en liten turné där. Ja, jag tänkte jag skulle läsa. Ja, du kan väl läsa tågscenen där du är snäll. Kommer du ihåg det? Tågscenen. Ja, det var ju bara du som kom ihåg det. Ja, men det var ju så snuskigt. Nej, jag pallar inte. Jag har aldrig läst den här. Nu ska jag vara lite modig då.
Men vad mörkt det är. Här i historisk anda jobbar vi. Det blev inte så bra bild med ett ljud. Nej, nu är det inte bra i bild. Nej. Men vill vi att jag ska se och läsa eller ska det vara bra i bild? Är det bra så här? Skoj. Menar du? Titta så. Där kom ljus. Oj, så mycket. Oj. Nu är det sant. Nu kommer Lucia. Oj, nu är det lite så. Oh my god. Och så jag då med min obehandlade. Tar det väl eld här med snart. Ja, men vad härligt då. Ja, nu är de ju faktiskt i Eugen Janssons lägenhet på Bastugatan 40 där han faktiskt bodde också. 3 trappor upp. Hur är det ens möjligt? Mumlade Lisa med näsan i Lillys nacka. Vad? Din hud? Hon blev vimmelkantig och det berodde inte bara på vinet. Med varsamma händer smekte hon Lilly över skulderbladen. Brösten mjuka mot hennes. Allt var slätt och snällt, laddat och förunderligt. Blodet pilade och ilade genom venerna från fötterna upp i huvudet och ner mellan benen. Känslorna var nya och ofattbara. Hon borde öppna fönstret, skrika ut mot fjärden, upp till himlen och ner över det svarta berget. Att lyckligare kunde ingen vara. Allt det här åstadkom Lilly. Hennes doft, hennes händer som gjorde allting hett och vått och vidunderligt. Kyssarna smakade lakrits. Lilly hade förtrollat henne och Lisa hade låtit det hända. Hon kunde inte önska sig mer av detta liv. Njutningen, händerna och fingrarna som magiska trollspön. Det gick inte att hålla emot längre och hon ville inte heller. Lilly flämtade som ett djur över Lisa med glansig blick och heta kinder innan hon själv föll bakåt i en spänd båge. Den fria handen runt höften. Hon höll henne kvar så medan kroppen mjuknade och föll ner över Lisa. Tung och varm. Förlöst. Hon visste inget bättre ord. Hon visste ingenting längre. Inte om Lilly kände samma lycka som hon. Bara det att de smalt samman. Som om man hällt silver och guld i samma kokkärl. De var nu ett enda. Hon kunde inte längre separera Lilly från sig själv. Frågan om Lilly kände likadant var brännande och livsfarlig. Vid minsta tvivel skulle sprickan i jorden öppna sig. Allt med Lilly var det ljuvligaste en människa kunde uppleva. Och på samma gång fyllt med så mycket ångest att Lisa inte trodde att det var sant. Men det var det. De tömde resten av flaskan och somnade med ben och armar om varandra. Tack för att ni lyssnade. Stort tack. Tack snälla Maria för att du kom. Tack Maria. Underbar publik också. Ni satt som små ljus. Jag ska säga det också innan vi äter mer eller vad vi ska göra, kaffe eller vad vi håller på med. Att det finns några böcker kvar, om man känner att jag köper den här julklappen nu så är den klar till morfar, mormor, farmor, faster, moster, syrra, brorsan, jobbakompisen, namnsdagspresenten, födelsedagen, doppresenten, ja, ni fattar. Så att det finns, ska man inte rea lite då? Det tycker jag. Jo, då rear vi. Så jag tittar hela tiden nervös egentligen på min innehåll. Jag vet inte varför, hon har ju inte riktigt. Jag undrar bara, när jag kommer till Stockholm, var går man nu för tiden? Men snälla, jag är ju bunden, jag står ju med en fot i graven, jag vill inte prata med mig. Jag har väl ingen aning, jag vet inte om jag ska gå själv. Jag vet inte vad jag är, jag vet ingenting. Det som säger, kan jag ju inte säga, utan måste jag ju vara offentlig och säga, ja, tyvärr, kolla med. Alltså, det är som att jag... Man ska ha dem framför sig och då ska man ha dem som en sån här magväska. Ja, jag kör det nu. Jaha, jag vågar. Okay. Och det här var New York Pride, det var World Pride och det var Gay Games och Stonewall firade 25 år. Och jag var så fruktansvärt, nu blir den här historien lite, ja den blir lite konstig nu märker jag, men det gör ingenting. Jag har så otroligt mycket att säga om den här kvällen som jag inte riktigt kan avslöja här, jag tänker jag sparar till mina memoarer.
I alla fall, vi var så otroligt taggade. Ni får liksom ta bort nu då 26 år på mig. Jag var ung och lite, tyckte väl själv att jag var lite frän. Sådär, ända tills jag kom ner där i slaktdistrikten och var man ju inte så cool. Men i alla fall. Men taggen var ju så här. Det här var den enda liksom lesbiska klubben i världen som hade dresscode. Och det var liksom läderflater och det var lite... Ja, ni fattar stuket liksom. Det var som SLM här i Stockholm, fast 100 gånger coolare och bara för flater. Men dum om min besvikelse när vi dyker upp där och kön ringlar sig lång utanför då, den fränaste flatklubben i världen. Och då stod de med såna här magväskor. Det hade liksom vält in kvinnor från Texas i vita t-shirts. Är det någon som kom ihåg? Va? Ja, du är från Texas, men du har ju aldrig haft en magväska. Nej, precis. Nu måste jag genast be om ursäkt till någon som är från Texas. Det var ju inte ens... Jag visste inte ens det, jag ber om ursäkt. Men tyvärr, okej, de kanske var från Iowa också.